För ett år sedan så utmanade Miss Lisabelle oss till att göra en pumpa-challenge. Och sen så taggade jag också Monte Fianton att göra den här Lucettis pumpa-tag. Vi svarade absolut ingenting då, men vi tänkte göra det nu, ett år senare. Jävlar, en myra på den. Det betyder att det är the real shit. Det är äkta ju. Mm. Ica skulle inte säga några skitiga pumpor med myra. Nej, nej. Precis. Vi får ha det för att fan gå till mat uppe. Ja. Ja. Vad gick själva challengen ut på? För alltså hela grejen är att du ska bara ta en pumpa och göra ett ansikte. Fast det är ju så man gör pumpa. Jag tror det var något speciellt. Är det som är idén med challenge? Att det ska vara tråkiga saker fast det är någon känd som gör det? Vi borde göra någonting mer, typ styckmördaren. Så att vi gör någonting med det liksom. Styckmordschallenge. Det är fan en bra challenge. Vi utmanar Miss Lisabelle. Styckmördar något, vem som helst. Ja. Det behöver inte vara proffsigt gjort. Utan ett sloppy jobb är okej alltså. Ja. Du kan få den Felix. Du kan få den. Fint. Tack. Det är helt någon som har ett vortigt ansikte. Ja, så man kan. Är det någon som har typ ett stort fläck på skit ansikte? Är ni pumped? Oh. Vi ska inte pumpa ut de bästa skämten nu. Det är det jag tänkte på sen. Och exakt det du going for här. Alltså. Jag tänker glasögon. Ingvar Oldsberg känner jag. Ingvar Oldsberg? Alltså det är så när jag ser en pumpa, tänker man på bred sak. Ingvar Oldsberg. Och sen alltså just att han är king. Först om jag nu ska göra Ingvar Oldsberg så känner jag att jag får först göra typ spåret som går kring hans huvud här. Jag ska göra Ingvar Oldsberg. Nej, jag gör Ingvar Oldsberg. Ja, jag kan inte. Någon borde göra Pontiac. Pumpjack. Pumpjack, jag kan göra pumpjack. Okej, det var sjukt mycket jobb än vad jag trodde alltså. Speciellt med den här kniven, för den här, jag tror den här egentligen är till för att typ såhär göra, alltså... Inte användas. Det här prydnadskniv. Säger du riktat mot mig? Det är bara en prydnad, du måste vara rädd. Det här var inte alls lika lätt som att käka korv, känner jag. Nej, vad fan. Vad är det här? Nästa gång käkar vi korv igen. Sen idag har jag på mina glasögon här. Work in progress. Jag jobbar tydligen rätt så snabbt för att jag är färdig. Nej, det är mer Allram typ. Det ska ja, det är Allram. Ja. Alltså fy vad... Ja. Snyggt. Vadå? Jag är rätt så stolt över den ändå. Felix, vet du vad vi ska göra med den här? Nej, okej. Okay. Det här ska vi sätta på kylskåp. Har en sån magnet på den. Kylskåp är väldigt bra. Jag ska göra Pontiac när han har ett dödligt sår i skallen. Fin detalj alltså. Ja. Gillar också minen som skapas av hans ögonbryn. Ja. Vad händer? Var är jag någonstans? Detta var fan kul. Jag blir lite pysslig. Ja, det är kul. Ja, men, det kan man tycka är kul om man är en fucking idiot. Det är inte... Bara så, vad fan har man på? Det är ett lite expressionistiskt konstverk där. Ja. Bara kolla hur jävla ambitiöst där är. Ja. Det är nästan som att typ, kasta ner den på marken och typ, sparka sönder. Ja, alltså det ska hända. Jag gör en snygg av en anledning. Jag tyckte det gick då, grabbar. Jag tyckte det gick skitbra. Jag tycker att vi gick långt över gränsen. Ja. Och till nästa gång så ska vi se över våra rutiner. Och till tips att det här inte återupprepas. Var är den sista kniven? Här. Tack för utmaningen, Miss Lisbeth. Vi taggar PewDiePie, Rihanna. Rihanna, ja. Nu tycker jag att vi sätter pump på det här alltså. Sluta på en high note eller? Tack för det, vi ses nästa gång. Ska vi ha en knasig avslutning? Stoneface sitter och bara typ hugger dessa till den knasiga musiken från den förra videon. Jag tycker det låter som en bra idé. Ja, okej, men det var allt för den här gången. Nu ska vi... Ha det bra. Nej, det ska vi inte. Okej.